those in Sweden that are still there, come on over to New York. Come to the New York City in particular. Bring your fishing rods. You can fly fish here. You can use your standard equipment here. Come and enjoy the fishing. It's especially good for youngsters to come and learn how to fish. Once you learn how to fish, you'll always want to fish. 1626 köpte holländarna Manhattan utav indianerna, men det dröjde till 1664 innan engelsmännen bytte namnet på New Netherland och New Amsterdam till New York efter Duke of York. Under de följande 350 åren växte New York och blev storstädernas storstad. Jag har varit där många gånger och blev lika tagen varje gång jag är där. Frank Sinatra sjöng det och jag förstår vad han menar. I wanna be a part of it. New York, New York. Grew up in a town that's famous as a place of movie scenes. Always loud, there's sirens all around and the streets are mean. If I can make it here, I can make it anywhere, that's what they say. See my face in lights and my name on marquees found out on Broadway. Seems I got a pocket full of dreams, baby, I'm from New York. Concrete jungle, what dreams are made of. There's nothing you can't do, now you're in New York. These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you, let's hear it for att resa till New York kostar mellan 7 och 9 000 för 6 nätter. Lite beroende när på året du väljer att åka. Och resan tar cirka 12 timmar inklusive mellanlandning. Om det är första gången du besöker New York så är Midtown eller området runt Times Square att föredra bara för närheten till det mesta. Men nästa gång du åker, då kommer du att välja ett hotell längre ner på Manhattan för att komma bort från de mest trafikerade turiststråken. Och det är också här du hittar den bästa maten och den bästa shoppingen. När du landat på en av New Yorks tre flygplatser så tar du dig till Manhattan om det är där du valt att bo på lite olika sätt. Bland annat så finns det shuttles som är mindre bussar och stannar vid olika hotell. Det går tåg och självklart taxi som är det färdmedel jag brukar använda mig av. Du kan beställa taxin redan hemifrån för att få det bästa priset och det fungerar alltid felfritt. Men glöm inte att eventuell vägtull och dricks inte ingår i priset. Här i New York idag är det inte bara kul, det är helt underbart. Jag står här med Captain America från Puerto Rico! I'm from Queens, what are you talking about, man? I'm from Queens, man. Black Friday kallas i USA den dag som infaller efter Thanksgiving. Det är USAs största shopping- och rea-dag. Det är traditionellt även dagen då julhandeln inleds och många amerikaner börjar juldekorera och shoppa. 1924 startade Louis Bamberger Macy's Thanksgiving Parade. Han blev förflyttad från New Jersey till Manhattan och Macy's stora butik på 34:e gatan. Vid den första paraden hade de på sig stora vigilanta kläder. De hade lånat djur ifrån Central Park Zoo. Och vid slutet så välkomnade de Santa Claus eller jultomten in på Herald Square. Macy's Thanksgiving Parade är nu en tv-sänd händelse som visas över hela USA. Och på plats samlas det flera miljoner människor. En vanlig dag på Manhattan så är det 4 till cirka 7 miljoner människor som rör sig hela tiden. Idag under paraden är det 12 miljoner människor, om inte mer. För att inte missa någonting så se till att vara i tid. När du har tröttnat på att gå på Manhattan, då finns ett fruktansvärt smidigt transportmedel, tunnelbanan.
Det går från norr till söder var tredje minut. Det är ett otroligt simpelt och billigt transportmedel. Det kostar dig ungefär $6 för två personer och då tar ni er precis vart ni vill på Manhattan. Tunnelbanan är snabbare och smidigare än taxi under rusningstid och det är väldigt lätt att lokalisera vart man ska. Enkel resa kostar $3 och ett 7-dagars metrokort ligger på 30. Då får du åka hur mycket du vill. Linjerna 1, 2 och 3 går från Harlem ner till Battery Park på västra Manhattan. N, Q och R går från Queens ungefär över till Manhattan och Central Park. Ner till Battery Park i mitten på Manhattan. Och linjerna 4, 5 och 6 går uppifrån The Bronx ner till Battery Park på östra delen av Manhattan. Och fortsätter sedan till Brooklyn, om vi ska göra det enkelt. På tunnelbanan kommer du träffa mycket underbart folk och få ta del av mycket, ibland skum, men kul underhållning. Glöm inte ge artisterna du stannar och tittar på runt $1 i dricks. Vi har kommit in till Kmart på vägen ner till B&H och kikar in lite av deras beten under deras sjuka rea som vi har hittat här just nu. Bara för som exempel, vi har Wormbaits Super Salt Plus finess. Ordinarie pris 21 kronor. Idag så är det mellan 30-50% på dessa. Robban hittade en ganska rolig grej här. Bucky Eel med hjorthår för vertikal. Precis som i vissa delar av Sverige så kan du köpa fiskerelaterade prylar på varuhusen. Walmart räknas faktiskt till den kedja som säljer mest fiskeutrustning i USA. Sportfiskebutiker inkluderat. Därför har dessa råd att hålla nere priserna riktigt bra och här kan ni göra stora fynd. Det ni inte får här, det är det sköna hänget och atmosfären som vi alla gillar när vi kliver in i en sportfiskebutik. Ja, då har vi varit inne på Kmart och handlat. Vi fortsätter ner mot B&H. Det var lite som vi trodde, att 250 spänn för två kassar inklusive godis. Ett tips när ni är här. Glöm inte att kolla in lågpriskedjorna, för det kan bli riktigt, riktigt finnande faktiskt. Ett tips för er som gillar elektronik och prylar, det är B&H Photo som ligger vid Penn Station ungefär. Här kan ni göra otroliga fynd, och framförallt på Black Friday. Idag har vi köpt en shoulder rig för $30, vilket gör 210 kronor. Vi har köpt sådana här rechargeable grejer till våra iPhones som laddar upp två gånger. Och de ligger på ungefär 1200 kronor hemma. De gav vi 200 kronor för tillsammans här. Alltså 2,4 mot 200 kronor. Black Friday, B&H Photo, teknikprylar, ett tips som är grymt bra. På Broadway, strax ovanför Canal Street, så finner du en butik som heter Yellow Red Bastard. De har allt från urban till hiphop till skate inom kläder. T-shirtar, $5. Munkjackor från Obey, allt you name it, de har det där inne. De har jeans, kepsar, hattar, skor och är riktigt, riktigt snyggt. American Museum of Natural History är ett av världens bästa museum, om inte det bästa. Det har hela 45 stora utställningshallar med allt från skelett av Tyrannosaurus rex till en blåval i naturlig storlek, utställningar om rymden med riktiga meteoriter och jordens olika folkslag och mycket om hur olika kulturer fiskat och hur deras utrustning och båtar utvecklats. Och då har vi bara skrapat på ytan. Du kommer inte hinna med museet på några timmar. Det krävs minst en hel dag. Men ett tips. Priset på $22 är rekommenderat pris, vilket faktiskt gör att om du vet att ni bara ska spendera några timmar en dag och några timmar en annan, så kan ni betala 11 den ena dagen och $11 andra dagen. Ni betalar alltså precis vad ni vill. Är ni bara intresserade av en speciell utställning, så betalar ni bara vad ni tycker den är värd. Detta museum har varit med i mängder av filmer, bland annat En natt på museet med Ben Stiller. Kommer ni att känna igen er? Oh ja. Så
See, technically Chinatown is this street here, Mott Street, right in here. That's where it is. This is the start of Chinatown. And if you make a right turn here, this Mulberry Street. This is Little Italy. But this is shrinking and that's growing, so. Och inte på guidade tur som kostar $49 per person. Ta istället en taxi från Soho upp till Harlem på västra sidan, över till östra och ner via Park Avenue och 50 Avenue. All right, so now we are passing all the downtown, City Hall, all the municipal buildings of the city of New York. This is Pace University, a college, and we're heading up on top of the Brooklyn Bridge. This brown building is police headquarters. Now you see these people walking? These are all tourists from out of the United States. They walk. They want to say they walked over the Brooklyn Bridge. Be chauffören berätta lite. Säg att ni vill stanna och ta kort ibland. En riktigt bra guidad tur på över 1,5 timmar här kostar cirka $50 totalt. Och då får ni se allt och mer därtill. Fråga chauffören om vilka restauranger han tycker är bäst. Eller be honom visa hans egna smultronställen. Have you ever heard of Coney Island? I'd like to take you to Coney Island and get you a hot dog. Vår taxichaufför heter Joe och jag träffade honom första gången 2008. Numera träffar vi honom varje gång vi är över. En annan anledning till varför ni ska ta en taxi istället för turbuss är språket. Här har ni en chans att lära er lite inhemsk slang som kanske kan bli användbart. Go ahead, you fucking asshole. Where the fuck are you going? Fuck you, you Russian sucker. Äta, det måste man göra när man är i New York. Och det finns ett ställe som jag alltid besöker. Det ligger i Soho på korsningen mellan Mercer Street och Prince Street. Och det heter Fanelli Café. Ett otroligt bra matställe. A perfect eatery. Sedan 1847 har Fanelli Cafés lokaler serverat mat och alkohol. Vilket faktiskt gör det till en av de absolut äldsta krogarna i USA. Den långa bardisken är densamma och har stått där sedan 1847. Michael Fanelli köpte stället 1922 mitt under rådande depression och det fungerade som en speakeasy som sålde alkohol illegalt. Detta ställe osar av historia och du känner dig delaktig från första stund du kommer in, sätter dig och beställer deras världskända bisonburgare och en Brooklyn lager. På Fanelli Café har du inga problem att hitta folk att prata med eller umgås en stund medan New Yorks hetsiga puls fortsätter på utsidan. Grand Central Station är världens sjätte mest besökta turistattraktion. Men det är mer än så. Det är världens största tågstation där nästan 800 000 människor passerar varje dag. Vill du ha ut det mesta av ditt besök på Grand Central Station eller Grand Central Terminal som det riktiga namnet är så kan du hyra en ljudguide. Det kostar $7 för vuxen och $5 för barn. Då får du reda på hemligheter, fakta och massor av rolig information. I mitten på 90-talet tvättades taket för första gången. Vad som dolde sig under nästan 100 års rök, sot och damm var ett otroligt vackert konstverk som till och med invånarna i NYC hade glömt av. De flesta trodde taket var svart. De har faktiskt sparat en fläck som visar hur det såg ut innan. Här på Grand Central Terminal kan du även äta en bit god mat eller ta ett glas vin eller öl. Här, mitt på Fifth Avenue, mellan lyxbutiker såsom Armani, Gucci, Omega, Rolex med många, många flera, finner vi en utav två butiker på samma gata, Orvis. Vi fick tyvärr inte filma här inne, men satan, vad stor den är! Detta är nog världens mest kända staty. Vid Hudsonflodens utlopp nedanför downtown så sträcker sig Lady Liberty 93 meter upp i luften. Hon skänktes till USA från Frankrike 1886 som en gåva för att fira 100-årsjubileet av självständighetsförklaringen. Lite intressant fakta som faktiskt rör oss nordbor är att koppan som användes till Liberty Enlightening the World, som är det riktiga namnet, kommer från Karmøy, en liten ö utanför Stavanger i Norge. Färjan till Liberty Island går på $18 för vuxna, $14 för pensionärer och $9 för barn upp till 12 år. Och när ni ändå är på plats så får ni gärna ta den
populära bilden. I priset ingår även besök på grannön Ellis Island med det välkända, mycket intressanta immigrationsmuseet. Bara ett stenkast ifrån Statue of Liberty där borta ligger Ellis Island, som är insteget till USA, till det nya livet i Amerika för otroligt mycket människor. Ellis Island är ett stopp på färjeturen till Frihetsgudinnan. De flesta struntar i denna ö och går bara i land på första stoppet för att se Frihetsgudinnan. Jag tycker att Ellis Island är en sevärdhet som utklassar Lady Liberty vilken dag som helst. Bland annat för att nästan 1 miljon svenskar passerar det här på väg in i USA. Museet ger en intressant bild över hur invandringen byggt upp dagens USA. Här finns också väskor, lådor och annat bagage som immigranterna hade med sig när de kom till Ellis Island. Du kan se var dagens amerikaner härstammar ifrån, i vilka trakter de flesta skandinavier valde att bo, och på datorer kan du söka efter släktingar som har utvandrat till USA. Man kan säga precis vad man vill om den här ön och om de 12 miljoner människor som faktiskt passerade här på sin väg in i sitt nya liv i USA. Men detta, det är hoppets ö. De tittade ut över detta och såg Frihetsgudinnan. Deras nya liv började här. Varje gång jag är i New York så är det ett ställe som jag besöker, och det är Capitol Fishing Cutlery som ligger på West 132 på 36:e gatan emellan Broadway och 7:e avenyn. Där jobbar en kille som heter Eric, och han är otroligt kunnig på allt fiske som pågår runt omkring Manhattan. Han vet allt om charterbåtar, om fisket i Central Park, fisket nere på Battery Park, precis allting. Nu går vi in och snackar med honom lite grann, tycker jag. So how's the fishing around New York at this time? The fishing is great around New York. Yeah. In Central Park and the Hudson River and the East River, everything's great right now. Yeah. We're in the prime season. You are? Yep. You have been sponsoring a tournament all summer. It's not so much as a tournament. It's more to teach the up-and-coming generation, you know, people up in Harlem. Regrowth. Regrowth on how, you know, to sustain the fishery and how to fish for them properly. Yeah? Yes. Awesome. Yep. We've been doing good with that. We've been doing that for the past 2 years now. And a lot of people? Yeah, a lot of people have been coming. Every year we probably deal with, well, a few thousand people. You do? Yep. And how's the charter business around? The charter business? Yeah. There are good charter businesses around. You know, unfortunately, there isn't a whole lot out of New York City, but locally within the surrounding areas, there's thousands of charter people you can go out fishing with. Didn't you get a boat? We did not yet. We're working on it now. Yeah. Yep. We're like a 50-foot or something. No, no. We're looking currently at a 40-meter. Yeah. 40-meter. 40-meter aluminum party fishing boat. It's gonna be right on 42nd Street. So when is that up and running? With luck, it should be up and running by springtime. By springtime. So next year when I get over. Next year when you come over, we're going fishing. We're going fishing. We're going fishing. We're going real good fishing. Det är kul när man kommer hit till USA, New York, och hittar Savage Gear. Deras stora 3D crayfish. Den ligger på 70 kronor. Sen har vi Booyah. Say it loud, say it proud. De ligger på 35 kronor. Så ni fattar ungefär lite grann vad det är för pris. Years ago when we first established, we used to be a big knife shop as well, but because of regulations, we've had to really diminish our knife business down to fillet knives and boning knives. Yeah? Yeah, no more flip knives, nothing that we're not allowed to sell anymore. But your history goes back to the 1800s, right? Yeah, 1897 is when we were first established. The original owner, they brought the brand over from Germany, and in 1897 we established our first New York location. Mm-hmm. It was down in Union Square right off 7th Avenue. And we were there in that location for about 60 years. Then we moved to 23rd Street. And 23rd Street was our trademark because we were underneath the Hotel Chelsea. And that is still very prominent in New York. They're still there, one of the oldest hotels actually fully functioning. Mm-hmm. And that's when my dad bought it. My father bought it about 40 years ago. And everything was good. And, you know, about 9 years ago, we decided that we were going to move up to 36th Street into Midtown. And
We've been here for 9 years and we haven't regretted it since. Awesome. So you're the second generation? I am the third generation in my family in the fishing industry. You are? Yes. So, and your grandpa? My grandfather was a rod manufacturer. He was? Yes. Any known company? More like off brands. Yeah. He private labeled for a lot of other people, but OPM. Yep. Yeah. Then my father, he grew up making fishing rods as well, and he moved to New York, and he ended up buying the store. And when I was younger, I was, you know, down in Florida with my grandfather, you know, making fishing rods once again, and it was just, I grew up and wound up in this business. We have Head on Torpedoes. Den ligger på golvet. Jag tar upp den sen. There's some of the newest, nicest five-piece fishing rods that we have. Yeah, the mobile seat from Spro. Yeah, the mobile is really, really great. As we put it together, you can see that it is super lightweight, but it's strong enough that you could do pretty much any type of freshwater application fishing with it, even light salt water. They're very, very nice. Yeah. We want to fish anytime, anywhere. The mobile stick from Spro. It looks good. It's got a casting weight 5 to 15 grams. It's 210. That's 7 foot. One awesome rod. And it comes with a really, really nice travel case as well. It breaks down to about this big. And it's perfect for it. Any travel. In a suitcase, in a backpack, anything you have. Yeah, cool. And you have the Spro Passion Reel. Oh, the Spro Passion Reel. Yeah, I almost forgot. These are really nice. These are a really, really nice system. They have a great capacity. It'd be the perfect reel to balance this type of system out. They're really, really nice. They have a fairly large capacity for them. If I could find. Oh, you'd have no problem fitting 100 meters of 15-pound braid on that. Yeah. Absolutely. It's a nice rod. They're really, really nice, super sensitive. They'd be perfect for what you're doing. En annan rolig grej som man ser här också är ju Cast Ikes beten. Otroligt snygga små swimbaits alltså. Och de kan du rigga lite grann hur du vill. Antingen med offset krok, rigga någon Texas eller Carolina, eller så kör du med vanlig jighead. De fungerar hur bra som helst. Sådana här ska också med hem till Sverige. This would be the comparable spinning application, but more geared toward, you know, your heavier type and inshore saltwater fishing as well. Yeah. Yep. Striped bass. Yeah, striped bass. These rods only break down to three piece. Huh. But they're super strong. They're made with this new V-Flex technology, so when the rod actually bends, the ferrules will bend as well. Mm-hmm. Yeah, these are really, really top quality. Also, they're rather inexpensive for what you're getting with them. They're super lightweight. They're, you know, for $130, they're the best, you know, retail rods that we have that are pack rods, you know, next to the Spros, of course. Now, the matching reel would be a Daiwa Ballistic. Yeah. The thing about these is now that they made them, they have MagSeal technology in them. So what that means is if you can take it, you can totally submerge it underwater. Because the magnet is sealed. Exactly. Yeah. It's totally water sealed, so if you submerge it, you can use it for saltwater or freshwater applications now. And it has the smoothest crank going right now from Daiwa. Yeah. It competes with the $400-$600 Daiwa reels and Shimano reels. And how many bearings? It has... I'm on the spot. You get you on the spot. This has 9-ball bearings. 9-ball bearings. And it's quite fast, too. Oh, it's 5.6 to 1. It's very quick. It's very quick. It's got a little bit of a larger spool. They do make them in different sizes as well. This is the one that I would assume that would match properly with a 6 to 15-pound type rod. And the spool is quite shallow also, so you could actually cast a distance with this one. Yes, yes. Something like that would be great for distance casting. Yeah. Now, for all you pike lovers out there, they also do make these Daiwa Ardito. How do you know we are pike lovers? In Sweden, it's all about the pike. Yeah. You also have these Daiwa Ardito rods. They're a little bit of a stronger quality. This is the 10 to 20. However, power behind it feels realistically like a 25-pound class rod. Yeah. And it matches up perfectly with your Abu Garcia 6500 C3s. Yeah. And be casting your big bulldogs. Yeah. No problem. Rayburn and... it's like a lake, right? Lake Rayburn in Texas? Och de har kräftor där som har den här färgen. Och Bass gillar att äta kräftor precis innan de ska
innan de ska leka så behöver de ha i sig iodine, heter det på engelska, och det är typ salt som får igång deras lekverksamhet. This is a brand new Divazillion. We're one of the first stores to get these in. Yeah. These are really, really nice. They're 7.3 to 1. They are, and they are also... dual magnetic. Yeah, see, dual magnetic, as well as they have the new Daiwa T-Wing system. So every time you release... Yeah. Oh, okay. It allows less drag and more casting ability. Mm. And you are actually starting up your new webpage soon, right? We are. Yeah. We are. Yep, capitalfishing.com. It's totally re-engineered. It'll be shipping worldwide. And once again, just like in our store, on our website, we're going to offer the lowest possible price we can do on all of our equipment. Yeah. And also, what you could do as a Swede coming to New York is you could also reserve the goods. Absolutely. Yeah. You can go right onto our website. You could purchase whatever you want. And when it comes to shipping, just click hold in store. Yeah. And you could put as much stuff as you want. We have an entire downstairs dedicated just our website holding area. Då var vi färdiga och min fru kommer bli jätteglad när hon ser det här. Så nu tar jag faktiskt och lämnar av det här, men jag ska gömma det här på hotellrummet någonstans så att hon inte ser det. Och sen så drar vi till Central Park. Central Park påbörjades 1857, är 4 kilometer lång, knappt 1 kilometer bred och sträcker sig från 59:e gatan Midtown till 109:e gatan i Harlem. Detta är en park som måste upplevas. Här finns bland annat Central Park Zoo och en svensk stuga som fraktades till USA 1875 för att visas på en mässa i Philadelphia och har sedan 1877 stått i New York. Här hittar du även mängder av street performance, 26 000 träd, 21 lekparker, 26 bollplaner, 9 000 bänkar, 5 sjöar, båtuthyrning och riktigt, riktigt bra fiske. Most people think that in order to fish, you have to travel, plan a trip. But the city of New York manages 24 lakes in the 5 boroughs. There are 10 in Staten Island, 8 in Queens. There are 5 in Manhattan. They're all located in Central Park. There's 2 in the Bronx, and there's 1 in Brooklyn, in Prospect Park. One of the unusual things about fishing in Central Park is that they have a lake that has smallmouth bass. Smallmouth bass are usually found in freshwater fisheries that you would find trout in. But in Turtle Pond in Central Park, you can catch smallmouth bass. Most of the other lakes in the city of New York have largemouth bass as the primary attraction. You can catch trophy-size largemouth bass within the 5 boroughs. A 5-6 pound bass, not unusual. It's not easy, but you can catch big fish. You can catch carp up to, what would that be in kilos? Maybe 30 kilos or more. Yeah. In these lakes here in the public parks. But you are fly fishing for carp, right? I fly fish for carp. I fly fish for pike on the Passaic River. Passaic River, just across the Hudson River in New Jersey, they actually stock northern pike in the Passaic River. So rather than going up to Canada to catch a northern pike, you can go up to Paterson, New Jersey and fish the Passaic up there and catch a northern pike. The biggest pike I've caught on the Passaic River was about a meter long, you know, 37 inches. So it was, you know, really big. I caught him on a saltwater fly, a deceiver, just stripping it across the brackish water of the Passaic. I fish for panfish. It depends. I really like to fish for carp because they're really a challenge. They're very selective. Even though they'll take many of the same flies that trout take, very selective. Very aware of things that are going on around them. They don't like fast movement. They don't like to see people. And I tell people, if you see the carp can see you, and you're not going to catch him. So it's something, it's sort of like a pursuit where you never get to be really good at it. You can get better, but you never become the best at it. Probably the most popular fish for people coming and fishing in the city parks for the first time are the panfish, the bluegills, the crappie, the perch, the golden shiner. These all fish that are very active,
aggressive and can be taken on a fly or with a worm. They're not easy to catch, but they're a lot of fun to catch. A bluegill, a mature bluegill, more than 5 years old, somewhere between 5 and 8 years old, be about 10 inches long and can put up a tremendous fight for something that's supposed to be a small fish. Perch can be caught, catfish are here. So it just depends on your luck that day, what's really active. Yeah, yeah, the pickerel. Yeah, pickerel are like a small version of a muskie or a northern pike. They're green and yellow. Well, not really green and yellow, but sort of a greenish. Like chain pickerel? Yeah, yeah, yeah. No, and they're different from the pike, which is more of a sort of a brown and kind of reddish. When you're standing in the middle of a river, it's one thing to backcast. It's another thing when you're in Central Park, and during the summer, this area is just crowded with people. So you have to be able to get the line out and not get thrown out because you've hit somebody with your fly line. So I had to learn how to do this. This is a soft rod I have here. It's a fiberglass, and I just bought it out because it's a 7-weight. Normally I would use a faster graphite rod, and I'd get a much prettier cast. You know, the loops would be tighter. But since I was only going to fish for carp today and fish on the bottom, this is what I brought. Åker ni till New York, vilket jag hoppas att ni kommer göra, så tro inte att det bara är en stad för shopping, kläder och så vidare. Det finns fiske, det finns saker för fiskeintresserade att göra. Och det hoppas jag att vi har visat med den här filmen. Vi önskar er en riktigt trevlig dag där ute. Ta det lugnt och ses vi snart. That's famous as a place of movie scenes. Noise is always loud, the sirens all around, and the streets are mean. If I can make it here, I can make it anywhere, that's what they say. My name and marquee's found out on Broadway. Even if it ain't all it seems, I got a pocket full of dreams. Baby, I'm from New York. Concrete jungle, what dreams are made of. There's nothing you can do now you're in New York. These streets will make you feel brand new. Lights will inspire you. Let's hear it for